blir skönt när det är på det hållet igen. Jag har klockat alla andra så det gör jag gärna. Det ligger min natur, jag måste klocka. Det är lite sjukligt så, det bara sitter där och det är nästan aldrig träffar. Det kan du inte att man missar. Det är den här automatik. Jag kan missa en massa annat. Jag har en förmåga att glömma vad de rider liksom. Men det tror jag tror faktiskt att det är att man är så positiv och tänker så här, vad fint det ser ut. Men den hade 4 fel, men det var så fan länge sedan, det var i början på banan. Så jag glömmer bort det. Jaha, vi är också glada att vi startar. Så ledsamt att man var Nej, vad synd. Sista banan före 4.